Sanskrit, minimalism och nycirkus i samma nystan. Som ung man i Sydafrika upptäcker Mahatma Gandhi sanningens väg. Och det blir början på hans långa kamp för Indiens självständighet. I samarbete med Folkoperan regisserar Tidde Björfors Cirkus Cirkör i amerikanen Philip Glass opera från 1979. I huvudrollen Leif Aruhn-Solén. Satyagraha, sanningens väg. En berättelse om hur det civila motståndet över världen växer fram. Leif Aruhn-Solén.